2005 släppte Electronic Arts Need for Speed Most Wanted till diverse spelkonsoler. I förra veckan gjorde spelet entré på App Store för iOS och självklart så har vi testat det. Mitt namn är Jakob och du tittar på App TV. Electronic Arts har ända sedan Need for Speed äntrade spelscenen 1994 levererat spel efter spel under titeln som blivit klassiker och i många sammanhang räknas spelen som riktiga tungviktare i genren. Need for Speed Most Wanted är inte det första spelet som släpps till iOS, men jag vågar stå rak i ryggen när jag säger att det utan tvekan är det bästa som EA levererat till plattformen. I Most Wanted så klär du dig i rollen som Street Racer. Genom att göra en rad olika race i ett antal olika kategorier mot andra Street Racer så låser du bättre bilar, däribland STR Viper GTS, Porsche 911 Carrera S, Hummer H1 Alfa, ja, listan är lång. Men den historien har vi varit med om förut. Där är inte Most Wanted särskilt nyskapande, men det behöver man inte heller vara då konceptet är vinnande. Det jag fastnar för på en gång hos Need for Speed Most Wanted är de väl utvecklade styrkontrollerna. Än en gång är det revolutionerande, men spelet responderar på tiltandet och lutandet av telefonen bättre än jag tidigare upplevt på likvärdiga racingspel. Kontrollerna är enkla, men känns genomtänkta. Grafiken är storslagen och än en gång känner jag att jag blir som bortblåst av vad iPhone 5 faktiskt klarar av. Reflektioner i glasrutor, solkatter och detaljerad miljö gör det svårt för mig att ha blicken fäst på vägen. Att Need for Speed Most Wanted är uppe och luktar på toppbetyg är ingen tvekan om, men tyvärr når det inte riktigt hela vägen fram. Jag blir ständigt påminn om att använda online-tjänsten Origin för att mäta mig med mina vänner, vilket jag dock känner är märkligt. Varför använder man sig inte av Game Center? Att det finns buggar i spelet är väl nästan oundvikligt, tänker jag, men att man någon gång då och då helt fastnar med bilen uppställd på högkant efter att ha krockat utan att kunna trycka på någon återställningsknapp känns märkligt. Att polisen i spelet dessutom alltid är ute efter mig även när jag ligger näst sist i ett race är ju bara absurt. Dock är spelet fortfarande otroligt välutvecklat och det är en ren njutning att sätta gasen i botten och glida om motståndarna. Need for Speed Most Wanted får 4 av 5 i betyg.